Vi har ju bett er, vi har ju vår topp tre lista. Mm. Nu har vi två stycken, nämligen era topp tre derbyhjältar. Och vi kan väl börja med August lista, där du har Sio Jagne, Flavio och Alexander Isak. Får jag bara säga att du bara noterar att du inte har med Ajorin där. Mm. Han som hyschade Soran i det där 3-3 derbyt. Ja, precis. Jag var lite kluven så här, hur långt bak ska jag gå liksom. Jag var 8 bast vid tillfället, så att jag kände så här, jag vill ändå ha spelare som jag har en relation till mer ordentligt. Fan vad ung nu alltså. Ja, så är det. Så att, det är hemskt att, så att han föll bort där och det kände hade ja. Så blev det. Nej, men Sio Jagne blev ju någon, han var väl ingen superspelare i övrigt kanske. Jag tror han gjorde någon så här, han var i AIK i 3 säsonger tror jag och gjorde väl typ 10 mål. Mm. Men 4 av dem var i derbyn eller något sånt där. Så han var, sänkte väl Bayern, sänkte Bayern, tryckte in en kvitteringsboll mot Djurgården. Och sen kanske det starkaste, även om man kan raljera om det är ett derby eller inte, men mot BP 2009. Svagt. Men den matchen är så sjuk där vi vänder 2 gånger om och han trycker in 3-2 målet i 93. Så att han var en riktig derbyspelare. Och Flavio blir någonstans liksom symbolen för 09 derbymatcherna där vi går rent tror jag. Och han gör 2 eller 3 mål mot Djurgården på 2 matcher. Så att han fick en plats på listan också. Och Alexander Isak för förra året då, mot Djurgården på sin 17-årsdag och ja, den sagan och allt vad det innebär. Så att han fick också en plats. Härligt, vi kollar på Gurras lista. Som har Romulo, Erik Israelsson och Dede Andersson. Den är alltså Dede Andersson, den är ju stor. Ja. Fan vad fina man då. Så då läste hans Wikipedia-artikel. Jävla stök i karriären. Ja. 2 vänder gjorde han till Brasilien, kom inte hem. Nej. Älskar det. Nej, men Romulo är ju sig självt. Det kanske blir vår enda ljusa minne av honom när han väl lämnar. Men de målen och den matchen är ju helt sinnessjuk. Med de förutsättningarna som var. Kanske skulle det ha varit Isaksson eftersom han blev skadad på uppvärmningen. Hade ju också varit någonting. Erik Israelsson för nicken i mot AIK med 1-0-segern. Vi någonstans också väl tar udden av ert SM-gulds era chanser i alla fall. Och för hans liksom uppoffrande och det han fick genomlida efter det såklart. Dede Andersson var ju den som skrämde bort Råsunda spöker 2003. Får man aldrig glömma. Det var starka scener. Jag tror det har gått 4 år eller någonting som inte hade vunnit på Råsunda. Var det då AIK hade spöktifot eller? Mm. Ja, det var väl matchen. Ja, exakt. Också jävla fint. Det var en jinx. Det var super jinx. Mm. Hade ju också Runström när han gjorde 2 mot Djurgården 2004 sen. Var ju en bubblare på listan. Mm. Mm. Jag hade också en bubblare och det var ju att köra Djurgården bara. Som en del på listan. 1, 2, 3. Ja. Ja. Så det är ju lite tråkigt på något sätt då, att liksom Romulo och Erik är så pass färska. Det hade ju varit kanske så här, men det är det som ligger närmast. Ja. Det är ju inte också så ung, Gurra. Ja, inte så ung dock.